Hej allihop! Det är väldigt kul att vara här just att prata om det här med mat och hjärtat. Så rubriken på föreläsningen har jag satt till mat för hjärtats skull. Och det är faktiskt rubriken på den första bok jag skrev för 20 år sedan. Så det känns verkligen rätt, för det här har verkligen varit mitt hjärteämne. Och jag brukar tycka om att angripa saker logiskt. Och just när det gäller hälsa och sjuklighet och dödlighet så har det varit en tydlig trend att hjärt-kärlsjukdom, det är det största problemet i vår del av världen, men nu också då under senare decennier också det största problemet globalt. Och jag är näringsfysiolog till yrket och lite kort om vad jag gör. Jag ägnar mig väldigt mycket åt utbildning. Det symboliseras av den där skolsalen där uppe på diverse skolor, universitet. Och sjukhus har det varit genom åren. Jag skriver väldigt mycket. Och det är både böcker och artiklar och några sådana böcker finns med här idag. Jag är också involverad idag lite grann kring blodprovsverksamheter. Jag har ju en kortare bakgrund inom diabetesforskning, grundforskning. Men just när det gäller blodprover så jobbar jag lite mer kommersiellt. Då, för att det är en väldigt viktig sak just att man kan se näringsvärden också speglas i blodprover. Och tycker ni om poddar så vill jag rekommendera Näringspodden. Där poddar jag med min kollega Fredrik Paulun. Och helt kort också om Nutribi då, som jag representerar idag. Det är egentligen en plattform där det finns en massa artiklar och gratis material kring hälsa. Och är ni sugna på träning så rekommenderar jag också Swifter. För det är ett bolag som jag också jobbar med när det gäller träning. Men nu ska vi inte slösa mer tid på det, utan nu ska vi kasta oss på den här enorma frågan. Vad skapar hälsa? Och vad är hälsa egentligen? Och där kan man ju bara gå till sig själv att vi kanske har lite olika svar på den frågan. Men jag tänker att hälsa och lycka, det är väldigt intimt förknippat. Det är svårt att vara riktigt lycklig om man inte mår riktigt bra. Och då gäller det ju att på något sätt att lycka, det är ju det som är det ultimata målet. För mig i alla fall. Och då gäller det ju att optimera de förutsättningarna så att man skapar hälsa som i sin tur blir lycka. Och tidigare föreläsare har ju pratat om en massa saker som har betydelse för det här. Som fysisk träning. Vi har sömn, en väldigt viktig del. Vi har stress. Och också det här med att man vilar. För det är någonting som jag tycker är min egen akilleshäl. Att det är sällan jag bara vilar och tömmer huvudet. Utan ofta sitter man ju och fipplar med någon mobiltelefon eller något sådant. Men de bitarna ska vi inte prata om idag. Utan vi ska gå på faktiskt ett gigantiskt område tycker jag. Och det är just kostens påverkan på just hjärt-kärlsjukdomar. Och då kan man se att kosten har ju betydelse för en massa saker. Sådana här mätbara, många gånger, riskparametrar som påverkar risken för att drabbas av hjärt-kärlsjukdom. Vi har blodfetter, kolesterol. Där står det i gamla läroböcker att man maximalt kan påverka blodfetter och kolesterol 10% genom det man äter. Men det menar jag fel. Det finns mycket data som tyder på att det är på ett annat sätt. Och jag har också sett en del kliniskt att det faktiskt går att påverka mycket mer. Men idag har det kommit också väldigt mycket nya rön kring det här. Så att jag tror inte det är någon som har gjort någon riktigt bra klinisk sammanfattning på det nu. Blodtryck kan man påverka också via kost. Både indirekt med vikten men också direkt. Det finns många saker som påverkar. Blodsocker. Det finns många saker som ökar blodsocker. Det vet vi med socker och kakor och allt möjligt vad det kan vara. Men det finns också mycket mat som har sänkande effekter. Ni som är experter på diabetes som här idag, ni vet ju att när man jobbar med patienter och det här med insulindoser, det är väldigt svårt att kunna veta hur mycket insulin man behöver ta. Och det kan bero på massa saker, men bland annat vad man äter. Till exempel om man äter en rå rödlök, ja, det kan trycka ner blodsockret en del. Bara genom effekter som den här röda löken har. Så att kosten påverkar jättemycket. Och jag önskar jag kunde få 2-3 dagar eller helst några veckor att prata om det här. Men det har vi inte. Så jag ska helt kort bara nämna också inflammation som är sånt här
väldigt subjektivt begrepp för många, men det är ju själva drivkraften i bakom hjärt-kärlsjukdomar. Det kan man också påverka. Och sen förstås psyke, hur mår man psykiskt? Depressioner och så vidare. Så det är väldigt många områden som man kan påverka med kost. Sen hur mycket det blir, ja, det beror lite grann på vilken utgångspunkt man har. Om det finns en övervikt eller inte, vad det finns för gener. Där finns det ganska stora skillnader som jag tycker börjar utkristalliseras nu på senare år. Och också hur mycket saker orkar man inkorporera i sin livsstil. För det är ju sådär att ofta när man inser att någonting är fel i livet, det är en fel på livsstilen, det är någonting jag vill förändra, så tenderar man att bli lite överambitiös ibland. I alla fall de kunder som jag möter, det är inte kanske de patienter man ser på ett sjukhus. Eftersom då är ju någonting inträffat och då är det ju någonting som man snabbt måste ta ställning till. Men de människor som jag träffar numera, de inser ju ofta att det är någonting jag behöver ändra med min livsstil. Och sen så hittar de kanske 10, 15, 20 saker som de ska ändra på en gång. Och sen blir det helt övermäktigt. Känns det igen? Nu menar jag inte personligen, men kanske ni känner någon som. Ja, se det. Och där har jag väl varit själv också. Så det viktiga, det är ju inte att man lägger på sig massor med förändringar som man inte kan upprätthålla. Utan det är ju, om man ska förvänta sig permanenta effekter på hälsan, då måste man ju naturligtvis också göra permanenta effekter på livsstil. Och jag ser ju det här som ett stort smörgåsbord. Det finns massor med olika saker du kan göra. Och av de här kanske 50 sakerna som jag skulle kunna räkna upp här, om du plockar åt dig 10 stycken av de här, som kanske inte ens är någon uppoffring för dig, då har du ju verkligen tagit en genväg. Du kanske till och med tycker livet blir roligare när du gör de förändringarna. Så jag tänkte zooma in lite grann på blodfetter och kolesterol och titta närmare på några enkla kostfaktorer som man faktiskt kan ändra på, som får ett genomslag när det gäller blodfett och kolesterol. Och blodfett och kolesterol är inte riktigt samma sak, men för enkelhetens skull så klumpar jag ihop det till samma sak här då. Fibrer. Det vet ni att det ska man äta massa av. Och vad tänker man på när man tänker på fibrer? Ja, det är väldigt många människor som tänker på ungefär sågspån. Eller någonting som ser ut och smakar ungefär likadant. Det var det värsta jag visste när jag var liten. Det var sådana här fiberpasta som min morsa då skulle envisas med att servera ibland. För den här fiberpastan, den här bruna, den var ju full med massa saker som kliade i halsen. Det kändes som taggar nästan. Och visst, fibrer kan vara så. De kan vara så kallade hårda fibrer. Och då är de lite tuffare att tugga på. Och de är viktiga. För de ger volym åt tarminnehållet. Och de ökar också defekationsfrekvensen. Och det vet ni vad det är, va? Det är ofta man går och bajsar. Så jag tycker att man ska hålla sig till lite akademiska termer här. Och att det ger volym och det ökar den så kallade defekationsfrekvensen. Det har ju en stor betydelse för hur mycket gifter som anrikas i kroppen. Och när jag pratar gifter, ja, det är en naturlig process. Det kommer från matsmältningen. Ofta så är det gallrester som blir kvar. Så det har vi ju alla. Men det viktiga är att det inte blir kvar där i tarmen. För det har man ju sett ett väldigt tydligt samband mellan det och tarmcancer. Men det är ju inte cancer vi pratar om nu. Utan det är ju hjärt-kärlsjukdom. Och där finns det också en del rön som tyder på att de här gifterna, så kallade endotoxiner, alltså sånt som man bildar i kroppen själv, att de också kan påverka den här risken för hjärt- och kärlsjukdom. Genom att de kan driva inflammatoriska processer. Det vet vi inte så mycket om än, men det finns sådana grejer som då ger ytterligare stöd till att se över fiberintag. Men de bästa fibrerna, det är ju faktiskt inte de här hårda skaldelarna, skulle jag påstå. Utan det är de här mjuka fibrerna, de här lösliga, gelbildande om man så vill. De som återfinns i havre, i citrusfrukter, linfrön, chiafrön, psylliumfrön,
bananer är ju lite slämmiga också, va? Och de här mjuka fibrerna, de har en bra effekt på cancerrisk. För de ger volym och allt det här. De kan också påverka inflammationsprocesser positivt. Och då kan man ju undra, vad har tarmen med ett blodkärl att göra? Ja, alltså vad har tarmar med leder att göra? Jo, immunsystemet är ju väldigt centrerat kring mag- och tarmsystemet. Så påverkar man inflammatoriska processer i mag-tarm så kan man ofta få effekter på andra delar i kroppen. Och sen har vi det här med blodsocker. Och också då blodfetter, kolesterol. Och där har man ju sett i studier att om man äter linfrön eller psylliumfrön eller någonting sånt här litet frö som blir slämmigt och gelartat när man löser upp det i vatten, så ger det ganska stora effekter om man gör det kontinuerligt. Och redan för 30 år sedan, då hade inte jag någon examen i näringslära eller något sådant alls, men då pratade jag faktiskt med en läkare, en allmänläkare, och han ordinerade såna här laxeringspåsar, alltså Lunelax. Det är en typ av löslig fiber som egentligen inte är så laxerande annat än för människor som inte äter så mycket fibrer. Det gav han som första insats till folk som hade lite för högt kolesterol. Och visst, man kan äta sådana påsar med laxermedel. Eller så kan man kanske äta havregrynsgröt med linfrön eller något sånt varje dag till frukost. Så får man ju samma effekt. Men då gäller det att man får den här kontinuiteten. För det är också så ett problem som man har när man jämför livsstilsförändringar med läkemedel. Och det är det man kallar för compliance, alltså följsamhet. Det är mycket enklare att ta en tablett kanske än att äta den här gröten med linfrön varje morgon. För någon morgon så kanske du vill stoppa i dig lite varma mackor kanske eller något sånt där gott till frukost. Vad fick jag det exemplet från? Jag åt faktiskt det själv för några veckor sedan. Kan inte ens tro att jag sa det där högt. En annan kostfaktor som jag tycker är jätteintressant också, det är så kallade steroler. De minskar LDL, skrev jag här. Ja, det är kolesterol, blodfetter. Det blir bra. Det är det som är kontentan. Steroler, det finns i dels såna här margariner från ett visst bolag som gör en del reklam över. Då är de tillsatta. Men det finns också naturligt i väldigt många livsmedel. Framförallt oraffinerade vegetabilier. Vi har råris, proppfulla med steroler. Vi har bovete. Det är också ett bra alternativ för den som är lite skrämd för gluten och sånt där. På välgrundat eller mindre välgrundat. Vi har kolväxter, broccoli, hela det här släktet. Vi har fullkorn av olika sorter. Vi har baljväxter som är nog min favoritlivsmedelsgrupp, alltså ärtor, bönor och linser. Där finns det mycket steroler och även oljor. Och det finns lite olivolja, men där är faktiskt rapsolja väldigt rik på steroler. Och just steroler och deras blodfettskolesterolsänkande effekt, den är faktiskt dosberoende i många fall. Det finns en ganska kul studie på pistagenötter. Där såg man att ju större del av energin som kom från pistagenötter, desto lägre blev det här LDL-kolesterolet, eller det onda kolesterolet som man ibland kallar det för. Så vad händer om man äter chips då? Ja, det kan ju driva upp blodfetterna. Det är till och med så att det kan driva upp inflammationer. Det finns en studie där en grupp åt chips, potatischips varje dag. Och då såg man att den här snabbsänkan, eller CRP som man mäter på vårdcentralen för att kolla om man har någon infektion eller inflammation. Den gick upp till en nivå som var högre än för kedjerökare. Men då åt de ganska mycket chips också. Så tycker man chips och pistagenötter är lika gott? Ja, det är ju valet enkelt, va? Det blir pistagenötter som helgsnacks istället för chips. Så det är bara ett exempel på ett sånt aktivt val man kan göra. Sen några livsmedel som jag tycker är lite kul också. Kakao. Gillar ni choklad? Ja, jag misstänkte det. Mina fördomar sa mig det. Och kakao är fantastiskt för hjärta och kärl. Det såg man för många år sedan.
såg man sådana rön bland annat den svenska forskaren Staffan Lindeberg som gjorde studier på naturfolk, alltså de som lever på stenåldersvis. Och såg att de ett folk i Papua Guinea som klarar sig väldigt bra, att de åt en massa kakao, en dryck gjord på kakao, osöta då. Så det var helt fantastiskt. Så jag började också dricka det här till frukost varje dag. Jag tog såna här ögonkakao och sen rörde jag ner det i vatten och sen drack jag det. Tror ni det var gott? Nej, så då tänkte jag dör hellre en hjärtinfarkt än att fortsätta med det här. Men man behöver inte vara så extrem. Alltså man kan ju ta äta det som kakaonibs eller som mörk choklad och så vidare. Och det som är så fint med kakao är att man ser effekter på blodtryck. Och det är en fantastisk källa för magnesium. Och magnesium är också någonting som kan påverka blodtryck och har betydelse för hjärtfunktion och så. Och magnesiumbrister som är marginella, de är dessutom väldigt vanliga skulle jag vilja påstå. Man har sett skyddseffekter när det gäller risken för stroke. Och man till och med sett en solskyddseffekt från att äta choklad. Ett par rutor och mörk choklad, det motsvarar en solskyddsfaktor 10 som man smorde utanpå. Man studerade det med en UV-lampa. Så det var en väldigt kontrollerad studie, dock väldigt liten naturligtvis. Så det är inte Socialstyrelsen som kommer att säga att ät 4 rutor mörk choklad istället för att använda solskydd. Men det här betyder naturligtvis inte att man ska smocka i sig mjölkchoklad. För att det har ju inte den här inbyggda överätningsspärren. Mörk choklad är alldeles för bäsk. Så att normala människor, där ingår inte jag då, för jag kan överäta den också. Men normalt fungerande människor, de blir nöjda med ett par rutor. Medan en sån här ljus mjölkchoklad, det kan man äta lite för mycket av. Men det finns ändå väldigt mycket bra näring i ljus mjölkchoklad. Faktiskt. Fast jag skulle inte rekommendera den då, eftersom det är så mycket socker och annat elände i. Sista grej som jag tänkte ta upp, det är kaffe. Har ni detoxat någon gång? Och då vet man ju att kaffe, det är giftigt, va? Det känns ju på smaken, om inte annat. För vissa studier säger att det är blodtryckshöjande. Det är koffein, kan sätta fart på hjärtat. Det har en liten överlappande effekt med adrenalin. Det är också något som skadar DNA. Om man dricker kaffe och sen när man kissar så ser man att man kissar ut mer skadat DNA. Det brukar normalt sett tyda på att det här som du har gjort nu, det ökar din cancerrisk. Det kan också öka blodsockret. En akut effekt av koffein. Det är också beroendeframkallande. Det är väl ingen som dricker kaffe här, va? Nej, vad bra. Sömn, där finns lite dubbla rön. Man kan vara så att man får för mycket koffein när man har svårt att sova. Men det kan också vara så att man är för trött för att orka somna. Har ni varit det någon gång? Låter helt absurd, tyckte jag första gången jag hörde det. Pratade med sömnforskare om det där. Då sa han så här, har du aldrig varit så här trött så att du tänker att jag ska bara dyka ner i sängen och sen kommer jag somna? Och sen ligger du där och kan inte sova. Ja, det är för att du är för låg nere i vakenhet. Du måste pigga på dig lite för att orka somna. Ja. På äldreboenden så tillämpar man det bland annat. Men det här var inte så smickrande för kaffet kan man tycka. Men det är blodtryckshöjande. Varför är högt blodtryck dåligt? Ja, bland annat så är det ju för att öka risken för stroke, va? Vad gör kaffe med stroke? Ja, det minskar risken för stroke. Så i det fallet, så vad väljer man då? Eller det här, skadar DNA men det minskar risken för cancer. Det ökar blodsocker men det är en antidiabeteseffekt. Så att det är det man får skilja på som är, alla de här värdena är jätteintressanta att titta på. Men det som absolut räknas i slutändan, det är ju om du lever eller dör eller om du blir sjuk eller frisk. Det är det här man brukar kalla för kritiska ändpunkter. Dessutom kan man säga att kaffe, det har ju också antidepressiva effekter. Det kan katalysera viktminskning enligt vissa studier. Och det som man också sett, som jag inte skrev med här om någon anledning, det är att det kan minska risken för självmord. Och det är ju kopplat till de här antidepressiva effekterna. Och också en ökad livslängd.
Så då handlar det om 5-6, och det beror på vilken av de här effekterna man tittar på, men ibland upp till 8 koppar kaffe per dag. Så det är definitivt någonting ni ska fortsätta med. Nu ser jag också att jag har dragit över en minut på min tid här. Så avslutningsvis vill jag bara tipsa att om ni är intresserad av näringslära så får ni gärna kolla in våra hemsidor. Och sen finns ju jag här med en liten monter också ifall ni vill kolla på böcker eller träningserbjudande eller så. Tack så mycket.